Hur rankar du den här segern i världscupen? Den här skulle jag nog ranka högst egentligen. Mm. För att nu har alla varit med på allt. Så att ja, det blev inte de här sista uppgörelsen då, som vi hade hoppats här i Östersund. För det var ju ganska tajt, men ja, nej, det är nog den jag rankar högst. Vad skulle du säga, vad är hemligheten bakom att du 4 år i rad kan vara på topp? Ja, det är väl att jag har varit väldigt stabil och sen att jag var ju på alla tävlingar såklart. Och att jag, ja, men jag tror att mycket är det, jag har hållit en bra nivå liksom. Och sen har jag nu i år, jag har vunnit ganska mycket sprintar också. Och med det här poängsystemet som är så ger jag ju segare också ganska mycket poäng. Så att jag har alltid fått en del vinster. Jerry, vad skulle du säga är Sebastians bästa egenskaper som åkare? Nej, men jag skulle vilja säga att han är otroligt seriös och ambitiös och liksom hela tiden söker efter små detaljer och verkligen försöker göra alla delar mycket, mycket bättre. Och där tror jag vi får en fördel mot konkurrenterna, både på hans träning och sen även på guide-delen, så försöker vi ju liksom ligga ifrån då. Och det är det som är det intressanta, men har man det drivet som Sebbe har, så är det ju kanske det som gör att man ändå står 4 år på raken. För det är inte så lätt att göra, repetera och bara vinna. Utan det kräver en hel del. Vad händer nu? Ja, nu är det lite tomt. Så nu ska vi ju bara smälta det att det inte blir något. Sen tänkte jag väl försöka träna här någon månad till ganska bra för att ta ett litet break sen och börja inför nästa säsong. Helst vill man kanske bara lägga ner nu och ta ett break, men då blir det så himla lång försäsong sen. Så att, och försöka liksom organisera inför nästa år. Det ska vara guider, det ska finansieras, hitta alla de där bitarna också. Så att ja, så ska jag plugga lite också. Stort tack och stort grattis, Sonny.